Inte mindre än 20 världspremiärer är det här på båtmässan och utöver det några Sverigepremiärer. Och här står jag med en av de mest iögonfallande båtarna ifrån Stingray. Och den är inte bara iögonfallande och har häftiga prestanda, den har intressanta prestanda också ska man säga. Eller vad säger du Edmund? Jo precis, den har ju en 5,7 liter 320-hästare och det gör att den får en toppfart på uppemot 60 knop. Och inte bara det, jag menar Stingray har vi sett snabba båtar tidigare. Den här är mer effektiv på något sätt. Ja, alla Stingray har något som heter Zetaplanskrov som gör att den går otroligt bränslesnålt. Det vill säga att den har 20-30% lägre bränsleförbrukning än många av konkurrenterna. Så den här drar ju under en liter per distans. Titta gärna in och kolla in och du lär inte missa den om du kommer hit till båtmässan. Den är röd och finns i B-hallen och har eldflames på huvuden och det gillar en bilnörd som jag. Fortsätt att lyssna på Mix Megapol så blir det mer ifrån båtmässan idag senare.